Jag heter Henrik Jönsson och idag vill jag diskutera hur den svenska politiska kartan håller på att ritas om, varför det sker och vad resultatet kan bli. Att göra en film av denna typ varje vecka kräver ungefär 20 arbetstimmar. Vill du att jag ska fortsätta göra dem? Stötta mig i så fall med något av betalsätten här ute till vänster. Det är nämligen ni som ännu håller detta projekt vid liv. Jag vill även uppmana dig att trycka på prenumerera-knappen här nedanför om du inte redan har gjort det och att även klicka i klockikonen så att du får en fräsig notis varje gång jag publicerar en ny video, vilket jag gör varje lördag morgon klockan 08:00. Idag talar jag om de progressiva, de konservativa och de effektiva i svensk politik. Häng med! Riksdagsvalet 2018 resulterade i vad som i enmansvalkretssystem som till exempel i England brukar kallas ett hängt parlament. Detta betyder att inget parti fått egen majoritet, vilket i och för sig aldrig har varit normen i Sverige, men efter att inte ens något naturligt block lyckades få en tydlig majoritet framstod det onekligen som att delar av det politiska etablissemanget just försökte hänga sig. Förhandlingarna om regeringsbildningen tog historiska 131 dagar och slutade med att Socialdemokraterna Stefan Löfven tillät sitta kvar precis som innan med Centerpartiets och Liberalernas hjälp. Detta genom vad som kommit att kallas JÖKen, eller den så kallade januariöverenskommelsen. Vi har i Sverige vad som brukar kallas en representativ demokrati. Detta begrepp avser ett system där folket styr genom val av partier eller företrädare som representerar deras åsikter. JÖKen var en juridiskt och parlamentariskt mycket slug konstruktion. Genom bitvis hemliga avtal kunde vänsterpartister, centerpartister, liberaler och miljöpartister samsas i en överenskommelse där alla kunde utropa sig själva till ideologiska segrare. Men bara för att en lösning är möjlig är den inte nödvändigtvis önskvärd. I paritet med att den svenska regeringsbildningen i högre grad nu grundas på edikt och avtal mer av romersk typ än av representativ parlamentarism förlorade den också legitimitet, förtroende och relevans hos väljarna. Hur kan en socialistisk vänsterpartist motivera sitt val att rösta vänster när vänstern samtidigt släpper fram det fackkritiska Centerpartiet i budgetförhandlingarna? Och hur kan de nominella liberalernas vurmande för avskaffad värnskatt och vad nu liberalerna egentligen står för accepteras av någon annan? A perfect example of when democracy has failed. Problemet med att hysa en JÖK i det parlamentariska nästet är att dessa ytterst tenderar att ta livet av alla övriga närvarande. Och nog har JÖKen redan börjat gala i riksdagsarbetet. JÖKens överordnade målsättning var att hålla Sverigedemokraterna helt isolerade en allra sista mandatperiod. Och denna subtraktiva ambition har man också lyckats med. Konsekvenserna är svåröverblickbara, men mycket talar för att JÖKen i retrospekt kommer att beskrivas som den moderna politikens största taktiska misstag någonsin i Sverige. Närmast oersättliga mängder politiskt förtroendekapital offrades på JÖKens altare, vilket möjligt slutligen helt kan tvinga bort liberalerna från riksdagen. Konstruktionen driver också besvikna väljare till de mer extrema höger- och vänsterflankerna samtidigt som man har slagit in en kil djupt in i socialdemokratins hjärta där breda väljargrupper inom LO-kollektivet i allt större utsträckning väljer Sverigedemokraterna före Annie Lööfs och Jan Björklunds genuscertifierat urbana sociala liberalism. Utöver detta har man även slutligen brutit ryggen på det borgerliga samarbete som var formerly known as Alliansen. I en politisk motsvarighet till att vilja ha kakan och picka i sig den försöker Lööfs JÖK ihärdigt hävda sig stå i opposition, men i paritet med ett djupnande samarbete med Socialdemokraterna har denna kontrafaktiska retorik hastigt gått från att häcklas av publiken till ett tyst generat
medlidande. Utvecklingen från muntergök via dystergök till en död kanariefågel i regeringssamarbetets vindlande politiska gruvtunnlar gick överraskande fort. I verklig opposition finner vi Kristdemokraterna, Moderaterna och Sverigedemokraterna, varav de sistnämnda nu åtnjuter gott hopp om att alliansens sammanbrott ska etablera en mörkblå maktkonstellation med ett långsiktigt maktinnehav som speglar det stigande borgerliga väljarmandatet. I detta postapokalyptiska politiska landskap som skapats av Centerpartiets och Liberalernas brända jordens taktik är nu alla nödgade att ompröva sina roller. Centern och Liberalerna måste alltmer ompröva sina roller som vänsterpartier. Kristdemokraterna och Moderaterna som konservativa. Sverigedemokraterna behöver bara sitta ner i båten och försöka framstå så folkhemskompatibla som möjligt. Kristdemokraterna uppvisar rekordsiffror i mätning efter mätning, just nu runt 12% av väljarna. Den karismatiska Ebba Busch Thor skärmar sig till röster en Instagram-post i taget efter att ha deklarerat sig beredd att samtala med samtliga riksdagspartier för att få gehör för sitt partis politik. Kristdemokraternas valutvärdering är blygsamt döpt till “Succévalet 2018” och indikerar segervisst att man bör ta fasta på frågor om lag och ordning och en stramare linje kring invandring, integration och rättspolitik. JÖK-regeringen, som gjort att vara emot SD till sin överordnade prioritet, måste nu försvara och höja detta ställningstagandes värde när oppositionen börjar axla frågor som engagerar fler väljare. Som konsekvens är det sannolikt att utfallen mot samtal med Sverigedemokraterna kommer att öka och tillta i styrka under mandatperiodens gång. Med andra ord, det här är ett bra tillfälle att både poppa popcorn och att ta på sig oömma kläder. Ett intressant exempel på detta är en debattartikel av förbundsstyrelseledamöterna i socialdemokratiska Tro och solidaritet, Anna Ardin och Ingalill Dahlgren Nyberg, vilka riktade skarp kritik mot bland andra Kristdemokraterna. Under rubriken “Nya högern får inte kapa vår kristendom” försvarar de båda socialdemokratiska apostlarna en politiserad dualistisk trosyn där en autentisk och godhjärtad socialdemokratisk kristendom just nu står i strid med en falsk, ondsint och fascistisk kristendom, vilken ingen kristen borde acceptera. Låt mig börja med det teologiska argumentet. Religion är inte politik. Det finns däremot politiska människor som är religiösa. Johan Ingerö, policyansvarig i Kristdemokraternas policystab, svarade träffande de socialdemokratiska skribenterna med Johannes 18:36. “Mitt rike är inte av denna världen, inte ens av Tro och solidaritets kanslis värld.” Och nej, det går inte att bemöta detta Jesusord med en politiserad tolkning av Matteus 25 kapitel, vilket gökar av den här typen gärna vill göra gällande. För om moralgärningar utförs genom att de institutionaliserats politiskt snarare än genom individuell prövning, blir de en läpparnas bekännelse, likt fariseernas byråkratiskt ihåliga förkunnelser. I see blood and destruction, our elimination because of one man. Och finns det någon månglare som borde kastas ut ur faderns tempel så är det just de som säljer lättjans avlatsbrev på andras bekostnad, både ekonomiskt och själsligen. Och nio, Matteus 7:15, tagen eder till vara för falska profeter som komma till eder i fårakläder men invärtes är partipolitiska aktivister. Även Moderaterna har i ljuset av JÖK-regeringen initierat ett välbehövligt förnyelsearbete. Den ljusblå Times New Roman-doftande logotypen i gemener har ersatts med det grafiskt betydligt renare M. Moderaterna i olika former använts sedan 1970. Detta signalerar en återgång till mer klassisk borgerlig politik och ett slut på Reinfeldt-erans trianguleringsiver. Moderaterna gjorde genom en debattartikel i Dagens Nyheter häromdagen ett stort nummer av att man ämnar tillsätta en integrations-
kommission med syfte att lösa integrationsutmaningar. Detta bland annat genom att ifrågasätta föreställningen att integration är en process från två håll, där värdlandet och de invandrade på något sätt tillsammans ska triangulera fram en ny optimal kultur. De etablerade medierna är ännu påtagligt vänstertunga, och M's initiativ bemöts i dessa frågor med förutsägbar oro. Det är mycket talande att Dagens Nyheters Per Svensson i sin ledarkommentar på Moderaternas utspel idealiserar en debattartikel från 1997 och ställer den i kontrast till en samtid som han upplever präglas av det ängsliga och det auktoritära. Man bör i sammanhanget fråga sig om det finns något kulturuttryck mer ängsligt och auktoritärt än just DNs egen ledarsida. Det är precis så det gick till på 30-talet. Referensen till 90-talet är dessutom en tydlig indikation på att man håller sig med en daterad omvärldsanalys rent politiskt, men i ändå högre grad medialt, då man ringaktar de nya kanaler där det moderna demokratiska samtalet faktiskt bedrivs. Ett annat tydligt exempel på detta är den närmast parodiska intervju som journalisten Kristina Hedberg nyligen utsatte den moderata partiledaren Ulf Kristersson för. I det SVT, hans eget parti, nyss valde att ösa bortemot 54 miljarder kronor i finansiering över. Redan idag förhandlar med Sverigedemokraterna när ni tycker lika eller ungefär lika. När man tycker lika eller ungefär lika. Tyckte ni ungefär lika där innan? Och sen... om det var exakt lika eller ungefär lika. Men det är ju spännande med det där ungefär, men när man tycker ungefär lika. Men menar du på ungefär? Jag vill fortfarande förstå vad du menar med ungefär lika. I ett läge när ni tycker ungefär lika som Sverigedemokraterna. Väljarna ser väldigt svartvitt på Sverigedemokraterna. Men när de tycker ungefär likadant. Du svarar fortfarande inte på det där ungefäret. Det är när man tycker ungefär likadant som du sa. Kristdemokraterna har öppnat för samtal med Sverigedemokraterna. Men det är ju en maktfaktor där med er, KD och SD. Och jag tror att väljarna är väldigt trötta på dansen kring Sverigedemokraterna. Ja, vi dansade lite runt om nu. Vi ser i denna intervju exempel på samma beteende som riktas mot Kristdemokraterna. JÖK-regeringen och dess anhängare måste höja värdet på sin överordnade fråga, att isolera SD. Detta gör man genom att underminera och misstänkliggöra alla andra frågeställningar. Följaktligen kan Kristersson berätta att hans parti ämnar ompröva hela sin identitet och hela sin åsiktsportfölj bara för att mellan raderna få svaret “Kul, men jag vill bara prata med dig om Sverigedemokraterna”. Det är oklart var högerpartierna kommer att landa ideologiskt. Men mycket tyder på att man delar en gryende förståelse för ett i grunden förändrat samhällsklimat. De trianguleringar som Reinfeldt genomförde, alltså när man försöker stjäla sin motståndares bästa argument och göra dem lite rimligare, That's what she said. präglades av det tidiga 00-talets ännu totala socialdemokratiska mediala dominans. Det var då nödvändigt att anamma vänsterns språkbruk och frågor för att framstå som ett seriöst regeringsalternativ. Så är det inte längre. Dels för att hela vänsterblocket genom JÖK-regeringen sålt ut en stor del av sitt förtroendekapital, och dels för att det digitaliserade medieklimatet i allt högre grad speglar folket, snarare än svårmodiga ledarskribenter på Söder och Östermalm. De nya medierna, från bloggar till podcast och YouTube-videos, har vitaliserat det demokratiska samtalet och kapitaliserar på de äldre mediernas daterade och konforma verklighetsbild genom att ge luft åt andra perspektiv, vilka ofta är borgerliga, frihetliga och definitivt experimentbenägna. Den rådande konflikten i svensk politik kan nu sägas stå mellan progressiva och konservativa krafter, där paradoxalt nog de progressiva försvarar det förflutna och de konservativa pådriver förändringen. Den progressiva JÖK-regeringen kan sägas vara den slutliga artikulationen av önskan att bibehålla Per Svenssons 90-tals omvärldsanalys. En socialdemokratisk dominans. En känslodriven migrationspolitik med ekonomiska skygglappar. En tillit till välfärdssystemens oomkullrunkeliga stabilitet. Ett medielandskap som domineras av ledarskribenter vilka lotsar sina läsare till lämpliga moraliska slutsatser.
De konservativa oppositionspartierna står istället för förnyelsen, frihet under ansvar, välfärdssystem där utnyttjande måste balanseras av produktiva medborgare och ett medialt landskap där Ebba Busch Thor Instagram-repostar sig själv när hon blandar ihop Rihanna och Beyoncé. Hur många av er har sett Rihannas Who Run This World Girls? Ja. Medan Sveriges hälften så populära statsminister rapar upp första maj-firanden. Worlds collide. Progressivt är konservativt, konservativt är progressivt. Som Erik Axel Karlfeldt skaldade i Fridolins visor. Men se, en gammal gök ska man aldrig riktigt tro. Hans sinne har ej ro, och hur ens lycka skiftar vet ingen. Har jag rätt? Har jag fel? Ge dig i kast med kommentarerna oavsett om du är vänstergök eller högerhök, men håll alltid en god ton, de borgerliga dygderna gäller i denna kanal. Jag heter Henrik Jönsson och jag välkomnar oförutsägbar förändring framför bekant stagnans. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.